Välkommen tillbaka till min kanal. Jag har inte filmat på jättelänge och det har sin lilla förklaring i att jag har fått en ny kamera. Det är inte den jag filmar med nu för att jag... Först så fick jag den och sen så tycker jag det är så jobbigt med ny teknik så jag väntade jättelänge med att filma. Och sen när jag äntligen tog mig kragen och filmade så gick det inte att föra över till YouTube. Och sen så upptäckte jag att jag såg jättetråkig ut, så att jag filmar nu med min gamla kamera igen och så måste jag försöka få någon kläm på hur den där funkar. Så att gammal kamera, allt är som vanligt egentligen. Mitt Rolling Project 10-pan, jag tänkte berätta hur det går helt enkelt. Det förstår ni redan av titeln. Jag börjar med mina hårprodukter. Jag har min hårmask från Palette, Maria Nila, den som ser ut så. Och jag har en eller möjligen två användningar kvar av den. Jag gjorde ett streck längst ner för det är så himla lite kvar. Så den är ju alldeles strax slut. Den andra Maria Nila-produkten, min olja, jag har kommit dit på 3 veckor. Det är inte mycket, men det är så det är. Och den här masken förresten, när den tar slut så tänkte jag ersätta den med den här andra inpackningsgrejen. Ecoplex heter den här, Boostplex. Jag tror att märket heter Icon. Och jag satte ett rött streck där. Den här kan man bara använda en gång i veckan, så att den kommer ju inte gå särskilt fort när jag väl börjar använda den. Men det är ett jättebra sätt för mig att verkligen använda den genom att sätta den på det här projektet. Så tänkte jag. Jag har min parfym från DKNY, Be Delicious. Den här går väldigt sakta. Jag fattar egentligen inte riktigt varför. Men vet inte hur bra ni ser det. Men det är ju inte mycket kvar. Men det är ändå så att det går väldigt sakta. Och jag använder den varje dag. Sen har jag några ansiktsprodukter. Clarins Booster Energy. Den här går ju också sakta. Men det är ju fullt naturligt att den gör det. Ni ser mitt nedersta streck där. Som är lite utsuddat redan. Och min Ako Sunkist Self Tanning Face Cream. Där kommer lite. Där ser man ju att det gått några veckor. Det kommer dit mer. Sen har vi från Unani min face mask. Jag är där. Eller kanske ännu längre ner, jag vet inte. Det är ett par gånger kvar. Och jag kommer ersätta den med några andra. Jag tror jag har några såna här engångsmasker och lite allt möjligt som jag kommer ersätta med. Men jag har inte plockat fram dem än, så det får ni se nästa gång. Jag har den här peelingen från Naobei. Och jag är ungefär där. Och den här har jag flera som jag kan ersätta den med också när den tar slut. Så det visar jag i nästa video. Sen så vad det gäller... Just det, jag hade ju en hårprodukt till innan jag visade. Den här Sebastian Voluptspray, den svarta här. Och den här får jag bara gissa var jag är någonstans. För man ser inte igenom när jag gjorde ett rött streck där. Så den här kanske tar slut till nästa gång. Får jag hitta något annat att använda slut på. Jag har tagit slut på min Elizabeth Arden 8 Hour Cream Lip Protectant. Den. Och jag saknar den redan. Jag tycker om den så mycket. Den är slut. Och jag har en till på tub likadan, men jag behöver använda lite annat först. Och nu har jag ersatt den med Burt's Bees Beeswax Lip Balm. Och det är pepparmint. Doften, smaken eller vad man nu säger. Och den här tycker inte jag om. Den är liksom, den känns så kall på läpparna. Det känns nästan som man är torr istället för tvärtom. Men det värsta går bort efter en liten stund, men den funkar väl okej. Och så sista produkten då, min kroppslotion som är Yves Rocher Tan Intensifier After Sun Lotion. Den är slut, jag var där nere förra gången och nu är den slut. Och jag har ersatt den med den nästan likadana produkten, också Yves Rocher After Sun Lotion. Och den här har ju ingen sån här Tan Intensifier, men annars är de väldigt lika och jag är där i mitten. Det var min uppdatering av mina 10 produkter. Vi ses igen om ett par veckor. Ha det bra, hej hej!